nu. Och ett kanonläge. Och ett mål. Jajamensan. Oj! Var kom den ifrån? Det undrar nog Elias Kedlinge också. Men just det här. Komma in, titta. Hela tiden in och skapar de där lägena. Sällskap ihop med Gustav Öberg Andersson. Och Viktor Manberg som tredje. Nu då. Jättefarligt. Jajamensan, den där sitter. Och killen du var inne på, Theo Landström, är det väl som snärtar in den? Och så titta på den här passningen. Den kan man njuta många gånger av. John Anthony till... Och det kan bli mycket mer här. Lindberg. Likt Lille Danielsson i Gästrikland. Väldigt fin med pucken. Och titta, där kommer den. Jajamensan. Uppifrån den positionen. Han som brände straffen, Hugo Zetterlund. Och det är en 3-mot-2 för en kort stund. Det är farligt. Det är 1-0 på styrningen. Det är en spelare, Viggo Nordlund, som håller sig vid den bortre. Lögren, vars storebror Liam Ögren. Spelar i Djurgårdens A-lag för 0-4. Oj, det är 2-0. Göteborg bjuder på det här målet. Linus Eriksson gör mål igen i den här turnén. Max Grundström då. Bra försvarsarbete där utav backen. Gustav Sjöqvist, Laring räddar returen, kommer ut där till Filip Holst Persson. Och det är 3-0 för Stockholm. Och Engholm. Ja, får med sig pucken och gör nästa mål i matchen. Joakim Engholm, Flemingsberg. 4-17 på att vinna tillbaka pucken. Ja, det blir också ett nästa mål i den här matchen. Där är Tim Christian Lukkarinen. Det är 5-0. Wille sätter. Åh, titta! Från ingenstans. Så har vi ett mål i numerärt underläge. Som gjort bra ifrån sig i det här kvalet. Slog Västerbotten med 6-3. Ett Västerbotten som... Oj! Har vi 2-0? Här får man hänga med på det som händer ute på isen. Inte prata historia, för det händer någonting nu. Om man inte ser honom. Ja, nu fick han pucken i alla fall. Och drar till ett skott. Och varför inte ge pucken till honom? Vidar Kjell. Väldigt tajt med tid. Hetsigt och rörigt. Cancel. Och titta! Det gick inte många sekunder och nu är det kvitterat. Och en styrning. Och det är vänt. De har vänt 0-2 till 3-2. Snart bara 10 sekunder kvar. Och Dalarna har pucken väl? Ja, det har de. Och nu sätter han den. Nu är det definitivt avgjort. Ström. Sigurd. Och det blir till ett öppet målläge som också utnyttjas där. Melvin Fernstedt som är en liten plantskola. Direktskott där, fin räddning också från Westman. Sterner igen, provar än en gång. Och det är farligt! Och det är till och med kvitterat. Det är 1-1. Hoppsan! Överraskande. De nyttjar det tillfället i powerplay. Och det är Sterner. Sterner. Gör mål! Titta. Men vad är det som händer? Det är ett Västergötland som har vänt underläget till ledning 2-1. Wilson Björk. Och det är mål! Där kommer 2-2-målen. Det är Sigrell som sticker i djup och är fri. Elliot Sigrell för kvartsfinal till semifinal. Det är Stockholm Nord som spelar semifinal. 10 sekunder kvar av den här kampen för Västerbottens del. Oj! Och ja, när det väl lyckas, då är det tyvärr med hjälp av en olycklig klubb. Oj, det gick fort. De svarar direkt. Joakim Engholm. Oj! Jajamensan, Viggo Nordlund. Desorienterat i Västerbotten. Det utnyttjar de. Och det blir också ett mål. Melvin Nilsson drar till. Och undrar om inte Felix Wikman var lite skymd där. Ja, det är, allt går Stockholms väg och det finns goda skäl till det. Walter Lindberg går in själv och gör det! Där kom 2-4-pucket. Men nu lyckas man väl ändå
ta sig ur. Och Joakim Engholm trampar runt och kan avgöra. Och Linus Eriksson kan få till en tyllpuck, men det blir istället där i form av Noel Ögren. Fysiskt spel. Vi står redo i mitten för skott igen. Siktar in och sätter den. Han börjar som han avslutade i kvartsfinalen. Ja, se upp nu. Där bjuds om och tar chansen. Viktor Skoglund får en liten öppning och slår till skoningslöst. Får tillbaka den där. Och testar ett skott. Ja. Här händer villig dalaspelare. Målskytten Skoglund. Ska han göra något igen? Titta! Ja, fina dragningar från Samuel Nissas, men det blir en omställning istället. Och ett mål! Ja, det är... Hampus Nilsson. Ja, skjut på mål. Upp nu. Kan det bli en utvisning? Ja, den kommer. Domaren bestämmer sig för att nu var det väl mycket petande. Men det behöver inte utdelas, för där sitter den. Felix Vast. Släpper ut där. Ohoho! Täcker hon föredömligt, men det hjälper ju inte. Den tar en märklig väg och letar sig in. En lång puck som letar sig i mål och... ja, det mesta... Uppspelen imponerats av dem hela turneringen, hur de... Åh, vad tjusigt, och det är 1-0. Ja, jag håller med dig, Maria. Theo Landström med ett individuellt nummer ger Västerbotten ledning. Jag styrar, plocka upp litteratur och... För vissa skott, vissa mål. Bra fart på Anton Olsson. Riktigt bra fart på Anton Olsson. Strålande fart, Anton Olsson. Och det är kvitterat 1-1. Ett mästerverk där. Grans. Det blir till ett bra skottläge. Så pass bra så att det är mål. Ja, vilken träff han får på där. Och det där. Vinner tillbaka pucken så skickligt där. Ja, vad begåvade de är. Barrefjord. Ja, vi vet ju att det där är en speciell målskytt i Västerbotten. Har inte riktigt fått till det tidigare, men nu får han det. Ska han droppa pucken? Nej, varför ska han göra det när man kan gå själv? Det är definitivt avgjort. Det är en rad soloprestationer som görs. Som är så korta också, så behövs det effektivitet. Bra räddning där också. Utav Byström. Men det är ändå ett 6-1 mål som... Se upp nu, försöker lägga in pucken. Kommer inte runt Rud. Och det där skottet kommer inte igenom. Och 1-0 för Nord. Nord tar ledningen i den 14:e matchminuten. Ja, vänta här bra. Zabala dribblar. Har med sig Elliot Sigrell. Letar efter passningsalternativ. Gör 2-0. Det täcks inte vid den främre stolpen. Det är utökat. Elliot Joakim Engholm spelar till den sistnämnda. Får inte ordning på pucken, men spelar ändå bra. Det mål. Nordlund gör mål. Det är 2-1 efter 7:44. Och det är precis som vi säger. Det är den här kedjan som ligger bakom det hela. Pucken vägen och det är mål. Det är 3-1 till Stockholm Nord efter 10-21.